den här gången så ska jag intervjua Sven, fast jag vet inte vad han är, men jag ska bara leta efter honom. Sven! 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 Sven, vad gör du? Va? Du, är du inte redo för intervju? Men jag ska spela lite, jag ska bara... Nej, men du har inte tid, kom nu! Nej, jag spelar inte... Nej, men kom tillbaka! Nej, jag spelar bara lite till. Nej! Du får det! Det här, det är... Jag varnar de känsliga tittarna på det här. Kom tillbaka! Läs sen för det där. Okej, Sven. Vad är det bästa med att bo själv? Jag bor inte själv. Jag bor med Ronny och Niklas. Gör du? Ja. Vi bor i samma lägenhet. Det är lite tråkigt att vara själv. För man har ingen kompis att spela dator med, du vet. Visst, jag skulle lägga den. Ja, det ska du. Lägg ner den. Det är faktiskt rätt så störande. Okej, men du är ju med dina kompisar, eller hur? Ja. Hur många sängar har ni? En. Så ni sover tillsammans? Ja, alltså jag brukar putta ner Ronny. Och Niklas har sovit i min fotlända, så det är okej. Okej. Kan du berätta lite om avsnitt 4? Ja, den här... Dagen till Niklas, han skickade, han hittade ett virus och skickade det till oss. Jag tyckte det var kul med, men man blir så snurrig i huvudet av det där mönstret. Så. Ja, så måste vi hitta lite andra saker istället för en dator. Okej, men... Du har typiskt dator här. Va? Lägg ner den. Ja. Varför har du glasögon då? Ja, Niklas är lite klubba, han slår till mig så. Aj! Jag känner fortfarande ögonen. Det gjorde väldigt ont, men ja, det är bättre nu. Okej, lägg ner den där, Sara. Ja. Vad är din favoritmat? Jag vet inte, jag brukar inte äta så mycket. Glömmer att äta ibland en dag. Eller, en vecka åt jag inte alls, för jag satt vid datorn. Okej. Okay. Men annars brukar det vara snabbmat, hamburgare. Och, Charlie då? Vad gör ni när han är borta då? Nej, jag ser inte, vi har datorerna, så, fast det har vi inte nu. Men vi har beställt en sån här som reparerar saker. Han ska reparera datorerna. Okej, tycker du det är kul att spela in det ni gör? Vardagarna, lägg ner den där, sa jag. Ja, ja, det är kul. Det är jättekul. Det är kul att bara säga ja hela tiden. Det är rätt så... Sluta, det är rätt så irriterande! Ja, ja, ja. Jag ska kolla på den! Okej, det var droppen! Ursäkta för det här. Följ dig. Jag vill ha datorn! Får det räcka för den här intervjun. Jag är ledsen för det där. Hej då. Hej då! Hejsan! Det är jag. Den här gången så ska jag intervjua Ronny igen. Och ni vill inte veta hur det gick för Sven. Okej. Ronny! Vad är det? Det är dags för din intervju. Måste du fråga saker? Ja, det är det vad en intervju handlar om. Kan du berätta om det... Nej! Okej, jag ska bara ställa upp kameran. Jag vill inte ha kameran så här nära dig. Det kostar för mycket. Vänta lite. Okej, kan du berätta lite om episod 4 i Dottern Anna? Nej! Okej... Kan du berätta om någonting? Nej! Varför är du jämt arg?
Jag har sagt att du inte ska fråga det! Min mamma! Du har mod i blicken. Jag varnar om känsla, tittarna! Det får det räcka! Du ska dö! Nej, du ska dö! Vad har vi lärt oss idag då? Inte störa dig. Visst det! Intervjun är slut nu. Du kan gå. Det är bra. Hej!